Här är idrottsstjärnan som inte får en krona för att vara omslagspojke för Stockholms OS-kampanj. Så vilka vinner och vilka förlorar? Spelet om spelen. Om makt, mutor och mygel. Reportrarna tisdag. I tvåan under tisdag kvällen också. Men det finns ju mycket annat att se här i Sveriges Television. Ta gärna en titt på vad vi har att erbjuda under tisdagen. Jag säger godnatt Sverige och sov gott.